Norge. Nej. Men det ligger ju det stora trädet där. Vi kör matlagning vid banan ikväll, va?
stålet på banan. Nu har vi varit i Hampetorp och tränat lite. Sen har vi kommit hit till Brevens bruk. Nu ska vi kolla på vad grabbarna håller på med. Är det för dörrbete det här? Ja, det gjorde så jävla. Fan, faktiskt dödligt. Här, där. Jag bara lutar emot. Det går, sätt. Det ser jättebra. Ja, men tillbaka till det jag pratade om. Jag har varit i Hampetorp och tränat lite. Körde en runda, eller vi körde nyhålsbana. Och nu är vi här i Brevens bruk och vi har kört några hål och vi har badat lite. Och nu har vi precis ätit. Vi har gjort lite kycklingtacos. Nu kan vi se bordet. Här har vi då maten. Nu är du uppäten nästan. Ja, vi har precis ätit upp. Var det på engelska istället? Here we have my brother. Hello. It's Ralle Eriksson. Hello. Yo. And we have a... gonna do... Hello? Excuse me. Hello! We're gonna do a little interview. So you can come in here with me. Yeah? Here I'm stay with Lucas Falk. Yeah. Yeah. Lucas Falk. You can present yourself. My name is Lucas Falk Acevedo. How long do you play? 10 minutes. Well, what? 10 minutes. No, in your life. Yes, 10 minutes. You mean like 3 years, I think, something to like that, yeah? And then my brother, Rolly Eriksson, don't want to be interviewed. And now here, he tried to fail me. Here we have Tim. Yes. Can you present yourself? My name is Tim Nordström and I'm from Kumla. Yeah. And we're coming back in soon. Yeah? We're gonna... Hi, good. Nu ska vi vinna. Oh, that was Lucas, the Brazilian kid. Yeah? We sleeping here in the Brivens Brock. Yeah. We have a house. Then me, Tim, and a little another guys there. We playing. No, we sleep there because we have a tournament here tomorrow and over tomorrow on Sunday and Lurday. No. Saturday and Wednesday, yeah. And it's Friday today, so we're gonna cast a little now. Throw it. There was a yeeting or something. In my neck, I take it in my hand, yeah. Vad fan tror du att det är? Oh! Här ska vara något så här private room som bara... Wow! No, camera! Take off the camera from me. Vad fan är det? Lukas var bombare mycket lite. Vad är det som händer, Lukas? Woho! Nu har jag energi, jag tar det bort.
råkig. Nu är råkig. Så råkig. Och det är full växellinje på G. Det här är bra, Knut. Jag ramlade. Det här är jättebra. Jag hade insatt en liten av. Åh, ta en bra kick. Stanna. Var det där en vicka? Det var en shark. Det var den viktigaste diskebergen som man har haft. Spelat in sen typ på perfekt. Det är Shark, min favorit. Min favorit, Shark? Ja. Gick inte den här mot Simba, eller? Tyst med dig! Nu har jag lite dåliga nyheter. Jag har... Vi kastade på hål 3 här. Ganska rakt. Och det var när jag skulle kasta så kom det en vind som... Så jag kastade lite snett. Så att den studsade på ett träd rakt ut i vattnet. Och det är min favoritdisk och jag använder den nästan hela tiden. Jag har haft den i bagen kanske 4 år. Men sen åkte den ner här någonstans. Jag vet inte om ni ser så bra. Så nu vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Eller de andra har fortsatt gå, men jag ringde min pappa och frågade om han kunde komma. Så min pappa kommer snart och hjälper mig. Och letar. Jag försöker hitta, men det är alltså, du kuckade på. Det ska jag försöka visa. Den kickade på det där trädet. Det där. Och rätt ut här, det är OB också. Och det är tävling imorgon, så jag måste ha den. Nu har vi hittat min disk efter 40 minuters letande typ.
Vi kollade från land först och sen såg vi den. Så då hoppade jag, det kanske låg 4-5 meter ut i vassen. Så då gick jag i vattnet, sen jag gick ut till den med, hade en pinne med mig. Och sen tog jag tag i den och drog in den till, mot mig. Och sen försvann den. Och sen hittade jag den igen under min fot. Så jag tog upp den. Och då var det en annan disk som inte var min. Och jag inte, ja. Och sen gick jag och letade kanske en 20 minuter till. Och sen hittade jag den. Ja. Sen gick vi upp. Så att nu har jag tillbaka den i alla fall. Det var bra. Så vi ses sen. Hej då. Ja, lite lösare. Stark. Typ sådär blir det ganska lätt här. Jag skippar ingenting för den väger ingenting. Det här väger lite mer va? Det är 15 meter och inget skit på. Det där kan liksom vara fantastiskt. Och sen säger du att jag låter så här. Du skulle lägga upp det, men det var ungefär 4 gånger för hårt för att det var upplärt, fast den satt i korgen. Det var fast, det är ingen punkt. Nej!
Varför känns det som att du håller på att trilla om kul? Vad sitter du på där? Miguel. Var på korgen? Nej, det var det inte. De hade den riggat. De stod det fram och kastade en disk på korgen. Hej. Vad bra att ni gick och hämtade den här torken. Det var tur då. Jag är kort, lite mer på linjen. Bra. Tre, bra. Nu var den där. Det är här vi bor. Vi bor i det här huset. Sen har vi lite vatten här, väldigt fint, en brygga. Sen lite blommor här, en bro. Så parkerar vi där inne. Så står vi där inne. Och banan ligger 500 meter ditåt. Nu har vi precis vaknat. Vi ska snart äta frukost. Nu tänkte jag runt och kolla hur alla sovit. Lukas, hur har du sovit? Du Knut, jag somnade. Puff, jag vaknade. Attack. Alla har sovit jättebra. Thomas, hur har du sovit utomhus? Jag sov bra. Utomhus? Jag sov ju tält. Vi har en ny medlem, nej, ny kille här. Ja. Du kan presentera dig själv. En ny? Ja. Ja. De har inte sett dig i den här. Jag heter Truls. Jag såg inte så gott. Jag såg på en luftmadrass och den lät konstigt. Och så var det någon som pratade i sömnen. Jag nämnde inte den här. Rulle? Ja. Hur har du sovit? Bra, jättebra. Nu ska vi äta frukost. Ska vi se vad det blir för något. Då har vi lite yoghurt. Lite mackor. Och lite juice och så. Så det blir bra. Hejdå, vi ses sen. Nu är vi på väg till bilarna. Vi ska åka till banan. Klockan är så mycket som... Den är 20:08. Starten börjar 10:00. Så nu ska vi hoppa in i bilarna och åka till banan. Så vi ses väl när vi är framme på banan kanske. Thank you.
alla. Tjenixen. Jag ligger här med Truls. Och vi har precis kört klart vår första runda. Mm. Vi gick i samma grupp. Mm. Och vi har ätit hamburgare. Jag käkade upp Knuts hamburgare. Den var god. Truls käkade 3 hamburgare. Jag käkade en halv. Mm. Och nu börjar rundan. Nästa runda igen om 30 minuter. Och nu ska vi bara vila och få nya krafter till nästa runda. Yes. Hur tyckte du gick på rundan? Jag tyckte det gick bra. Men jag blev lite besviken för jag trodde det gick bättre. Än vad jag gick in på plus 13 och jag trodde att jag kanske var under 10. Så jag blev lite besviken, men jag är väldigt nöjd. Ja, jag själv miss väldigt inte så nöjd med rundan. Jag hade flera birdieputtar från 3 meter som jag missade. Och sen slutade jag på plus. Han kastade bättre än Benjamin Schiller. Och sen slutade jag på plus 4. Alfred Nilsson leder i juniorklassen 18. Vad gick han in på? Minus 1 gick han. Och sen Tim gick plus 1. Eller 2. Han gick minus 2. Och sen gick på andra plats ligger Tim Nordström på minus på plus 2. Och sen Lukas Falk på plus 3, va? Och Lukas Falk på plus 3. Och Truls på plus 13. Och nu ska vi gå och fråga för andra kompisar hur det har gått för dem. Vi kan börja med Rulle. Hur tycker du det har gått på rundan? Vad slutar du på? Plus 10. Nej, minus 10. Jag gick minus 10. Du ligger på en andra plats i totalen, va, nu? Ja. Lukas. Nu har vi Lukas här. Ja. Jag har förkört 2 korgar idag. Nu puttar jag sönder den här korgen. Hur har det gått på rundan, Lukas? På 8 så puttar jag på sönder tävlingskorg. De här ska ju vara här under. Lukas, nu står vi här med Lukas Falk. Kolla. Hur tycker du har gått på rundan? Alltså upp och ner, va? Varför puttar de? Vad slutar du på? Ingen vidare. Och i din klass, vilken plats hamnar du på då? 3, tror jag. Det är ändå en stabil tredje plats. Det är broms. Tim? Ja. Nu står vi här med Tim Nordström. Yes. Hur tycker du har gått på rundan? Gick väldigt bra. Gick plus 2. Det är ju bra. Första gången. Har du gjort? Nu har jag Benjamin. Tja. Hello. Hej. How do your round go? It didn't go that good. Shot my worst round in my whole life. Hey, what the score did you get? I did get a plus 5. Yeah. Hello. Goodbye. But yeah, I don't have nothing to do right now, so I'm gonna wait till the round start. We see later. Vi har precis vaknat och ätit frukost. Och nu håller vi på att packa bilarna. Ja, och nu ska vi åka till Hamptorp för att spela tävlingen. Det är ju 9-hålsbana, så det blir ju kanske 2 varv på en runda. Ja, nu ska vi åka till banan i alla fall. Så vi hörs senare. Hej då. När vi är på banan. Jag är dessvärre inte med och tävlar idag. Men de andra juniorerna är med och tävlar här i Hamptorp. Men för Rulle, som ni inte har sett så mycket av. Det går inte jättebra för han just nu. De har kört runt 9 hål. Truls går det väl sådär för henne också. Tim går det rätt så bra för. Och Lukas vet jag faktiskt inte.
Och jag ska gå ner och bada. För det tycker jag att jag förtjänar. Efter all dessa... För att jag har fått sovit på en soffa. Så att jag har fått ryggskott. Ja, men vi hörs väl senare antar jag. Tjena, tjena. I'm back. Vi har varit och ätit. I typ 2 timmar. Jag vet inte riktigt nu. Nästa runda startar om typ drygt 20 minuter eller något. Och jag tänkte gå med juniorgänget. För alla går tillsammans. Det är Truls, Tim och Lukas som går med varandra. Så att det blir skojigt. Nej. Här sitter vi med Truls. Ja. Ska man inte bara behöva skriva in? Hur tyckte du gick på i förra rundan? Ja, man körde 2 varv. Och första varvet gick dåligt, andra varvet gick bra. Vad hände på sista hålet då? Den pratar vi inte om. Här? Nej. Det är 2 minuter kvar tills vi börjar. Eller de börjar där borta. Kastar hit. Men jag har ställt mig så att jag kan filma lite. Jag ska försöka filma lite grann. Jag kan inte filma allting. Jag har 30% på kameran. Jag kommer filma några puttar kanske. Några kast. Jag får se. Här kommer jag inte filma något för man ser inte så bra. Men på några andra håll. Vi får se. Ni kommer få se snart. Ja. Hej då. Enkel börja och ta för de andra. Jag flyger in i skogen. Och sen... Det var nära att träffa oss, men vi har snabba reflexer. Nära att rulla. Nice. Leder igenom och är parkad. Nu är båda rundorna slut här i Hamptorp. Och Lukas vann juniorklassen med Tim på en andra plats och Truls på en tredje plats. Och sen var det särspel och open mellan Sanell och Peter. Och Sanell tog hem det idag också. På särspel, exakt som han gjorde igår.